plus 76. Så har vi Neil plus 76. Ja, Jessica. Jobba in handen i kragen. Jessica, handen i kragen. Sträck på dig, Susanna. Sträck på dig. Postur. Bra struktur. Steg ett, nu. Tryck där och bara bara nu. Passera. Passera, passera, passera. Upp på knä, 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 upp på knä. Bra, fortsätt upp på knä, Jessica. Americana. Jessica, vänd emot henne. Bra, flytta ut rumpan, vänd emot henne. Tryck henne ifrån henne. Andas, andas. Jessica, tryck henne ifrån dig. Och flytta ut rumpan. Använd ditt huvud. Använd huvudet där. Yep. Sådär ja. Jessica, tryck henne ifrån dig! Tryck bort henne! Bra! Susanna, bort handen, med henne! Panna, tryck på henne i huvudet! Mounta! Switch, mount, där ja! Jessica, nu har vi fyrklöver, precis! Fånga benet! Fånga benet! Hitåt, hitåt! Upp hitåt! Nej, okay, andra hållet! Show. Hela vägen andra hållet! Jag attackerar med show! Tryck bort ifrån! Jessica, vänd dig bort ifrån mig! Vänd dig bort ifrån mig! Upp på knä, hela vägen! Bort ifrån mig, Jessica! Kom igen! Bra! Ännu djupare! Och så tillbaka! Jättebra, Jessica! Jep, använd det där! Helt rätt! Så! Bra, Jessica! Vänd dig mot henne! Mot henne! Mot henne! Mot henne! Nu! Bra Jessica, sträck på armen, ner med handen, ner med handen, ner med handen mot höften. Du vill ha armbågen på andra sidan, du vill ha armbågen på den här sidan. Jessica, titta hitåt, titta hitåt, fortsätt hitåt med hela kroppen. Med hela kroppen hitåt, hitåt. Bra Jessica, hitåt, hitåt, där ja, hela vägen. Hela vägen. Försök att få in dina ben mellan henne. Jessica, putta bort henne istället för att dra emot dig. Gå innanför, ta en underhook Susanna. Fötterna i mattan Jessica. Fötterna så ja, bra, en gång till. Åt andra hållet, samma sak åt andra hållet. Samma sak, där ja, en gång till, en gång till. Det är bara att jobba. Tryck henne ifrån dig. Jessica, tryck henne ifrån dig! Bra Jessica, fortsätt där! Tryck henne ifrån dig! Vänd emot henne! Bra Jessica! Jobba, jobba, jobba! Hela tiden! Så ja! Vänd emot henne nu! En gång till mot henne! Upp på knä! Där ja! Upp på knä, på knä, på knä! Få bort hocken! Låt henne inte! Bra Jessica! Attackera show! Tjocka! Rör på höften Jessica! Kom igen! En minut kvar Susanna! Rör på höften! Rör på höften Jessica! Upp på knä! Susanna, använda båda händerna! Både från höger och vänster! Jessica, titta mot mig nu! Upp mot mig! Jessica, titta mot mig! Uppåt mot mig! Nu, titta på! Bra Jessica! Titta in i hennes mage! Jessica, titta in i hennes mage! In i hennes mage! Lite till, det kommer snart!
Jag vill passa på att påminna alla ni som ska tävla i uppe i klasserna. Plus och minus 76 för herrar. Kom fram till mig här borta och anmäl er. Det gäller att ni har fått en pallplats för att kunna, för att kunna delta i öppna klassen. Ni som har fått en pallplats och vill delta i öppna klassen, kom och anmäl er hos mig. Minus 76, plus 76 herrar. Jag har öppet i 10 minuter till. Alltid sen går vi över till damer. Bort henne, bort henne, tryck bort henne, tryck bort henne, Jessica. Tryck bort henne, tryck bort henne. Bra Jessica! Eller vill jag säga, alla ni som vill delta i öppna klasserna som har fått pallplats, kom fram till mig och anmäl er nu.